Och här har ni nu den omröstning som är en alldeles otroligt lämplig inledning på Karins anförande. Gå, tryck in 29, 25, 13 i fältet vid Mentimeter och klicka på rösta. Ni får upp svarsalternativen och så skickar ni ert svar. Ska vi se om det är så, om det händer någonting här. Om det är så att de verkligen... Varsågod, Karin. Vi kommer gå tillbaka till den här senare och avsluta med resultatet, tror jag. Hej, jättekul att vara här. Karin Ahl heter jag. Vi kommer skifta lite grann fokus, tror jag, från vad ni hörde igår och vad ni till vardags, tror jag, fokuserar mest på i det här forumet. Vilket är tjänster och internet och content och allt ska funka och snabbt ska det gå. Vad det gillar jag. Men för att det ska funka och för att det ska gå snabbt så behöver vi en stabil och bra infrastruktur i botten. Och det är mitt fokus. Både till vardags på det företaget jag jobbar men också i den organisation som jag är ordförande för. Jag kommer att ge er ett perspektiv idag på vad som händer i Europa och lite grann i Sverige. Men också varför det är så viktigt att vi fortsätter att fokusera på de här frågorna. Nu ska jag lite smidigt här och byta till min presentation. Det gick ju alldeles utmärkt. Jag är alltså ordförande i styrelsen för den här organisationen. Och vi finns bara i Europa. Vi har andra organisationer resten av världen. Och jag tänker dela upp det här i två block där jag ger en liten bakgrund till vilka vi är och varför vi finns och vad vi driver för frågor. Och sen kommer jag ge ett fokus på den utveckling som sker idag. Så, den organisationen som jag då representerar är en ganska ung organisation. Telekomvärlden och infrastruktursidan är ganska omogen bransch fortfarande. Även om vi alltid har haft olika typer av nät i våra miljöer. Och vi springer ur ett väldigt tekniskt fokus som många av er säkert känner till, ITU och den typen av organisation som har jobbat väldigt mycket med standardisering och ramverk där man styr upp det här. Men så tog det några år och fem företag i huvudsak var det som kände att det saknades ett forum att diskutera och prata marknad, regulatoriska frågor tillsammans. Då. Så att Ericsson, bland annat Cisco, Alcatel och ett holländskt företag som jobbade mycket med glasfiber grundade councilet i Europa. Tidigare så har vi funnits då i Nordamerika och Asien. Vi är i huvudsak 150 medlemmar. Vi pendlar lite upp och vi pendlar lite ner, men runt 150 medlemmar. Och det är enbart då fiberkomponentsleverantörer och akademi. Och vi är den enda organisationen i councilfamiljen som inte har operatörer och nätägare. Och varför har vi inte det? Det får vi diskutera jämt, ständigt och vid varje möte. Men många av våra medlemmar tycker att det är så pass känsligt att diskutera det här tillsammans med potentiella kunder och andra organisationer som det finns andra forum för i Europa också, ska man säga. Att vi har valt att begränsa oss till de här grundbultarna. Och det vi driver och det vi tror på väldigt hårt är att den här typen av infrastruktur är det som kommer bidra till en hållbar utveckling i mångt och mycket. Och lyssnar vi på det som hördes här igår kring tjänster, e-tjänster och så vidare på keynote-talarna igår så tycker jag det är väldigt tydligt att den här infrastrukturen är kvar för att stanna och den kommer växa och den behöver växa för att vi ska kunna se att det här content och de här applikationerna sprids. Men det är inte lika självklart överallt. Det är det sannoliken inte. Vi sitter här i Sverige, vi har väldigt mycket infrastruktur. Sen kan man debattera om den är använd eller inte, om den nyttjas. Men det byggs mycket och vi har en strategi för hur vi ska få ut mer. Det ser verkligen inte likadant ut. Och när ni tittar på den här kartan, den ska alltså då förklara och visa lite grann på var vi har case studies som vi jobbar med. Vi bygger mycket av vår storytelling när vi möter andra organisationer lokalt i olika länder kring case studies. Men som ni ser så är det lite fläckar på kartan. De brittiska öarna, det är inte lätt att hitta case studies idag, ska jag säga, på FTTH-nät. Vi jobbar på det och det är ett fokus för oss, men det är inte lätt. Östeuropa växer väldigt kraftigt, så där jobbar vi också med. Men Sverige och de andra nordiska, skandinaviska länderna är väldigt ofta framtydande. Och många som frågar om vad vi gör här och varför det går så bra här och hur vi kom igång så tidigt och så vidare. Så det är faktiskt väldigt kul att vara ute som svensk och möta andra FTTH-engagerade personer eller personer som ska fatta beslut kring FTTH och kunna prata om våran miljö.
För att driva på det här så har vi också då olika intressegrupper. Och som jag sa så springer vår organisation ur en väldigt teknisk bas. Och det gör det ju också lite svårt när vi sen ska försöka omvandla oss själva och säga att det här budskapet kring fiber, det är mer än bara en konnektor eller en grävskopa i marken och så rör och slang och kopplingar. Det är någonting som du ska också köra i de här näten. När vi för 2-3 år sedan kände att vi behövde ha ett fokus där vi tittade på just applikationssidan och nyttjandet så bildade vi en kommitté. Väldigt mycket av vårt arbete utförs i olika arbetskommittéer. Och då var spelindustrin och gaming var det som vi kände att det borde finnas en väldigt stor acceptans för att berätta hur man nyttjar den här typen av infrastruktur och behovet av den. Och vi fick totalt kalla handen. Det var inte ett dugg intressant och man ville inte alls prata kapacitet och behov. Förra veckan var jag i Amsterdam på Broadband World Forum och satt i en panel och bredvid mig så satt då en kille som pratade spel och han sa att det är katastrof. Vi måste ju hela tiden fundera på vad vi kan göra spelmässigt för att kunna leverera det ut till användaren och vad användaren vill göra i spelet som vi ska kunna ta hänsyn till. För det finns en flaska, alltså det är infrastrukturen. Jag tyckte jag var jättekul och sa, men det är jättebra, då kan ni jobba med oss för att vi har fokus på det här. Nej, det vågar inte riktigt. Så det är ett steg kvar. Men de ser självklart att nätet är en väldigt viktig del. Att det här kommer ut i pressen är också ett tecken för oss som visar att vi har kommit väldigt långt i diskussionen. Vi jobbar mycket med att svara på repliker kring utbyggnad eller kring tjänster, kring behov av kapacitet. Vad som hindrar utvecklingen och utbyggnaden och finansieringen av det. Och de fångar upp allt möjligt alltså när vi släpper våra nya ranking eller vi har ett uttalande kring att vi tycker att det är för lite symmetri i näten. Finns det vissa länder som är väldigt snabba på att plocka upp det, England till exempel. Och jag har plockat ut några pressreleaser där som kom förra och förra veckan. Olika länder fångar upp olika saker och i Frankrike just nu är det en väldigt het debatt där den nya regeringen börjar titta på att luckra upp bredbandsmålen och finansieringen av bredband. Bredband i Frankrike var tidigare fiber och det ska det inte vara längre utan det kan vara allt ner till en vanlig DSL-uppkoppling. Och när man då gick ut med det här förslaget som inte är bestämt än ett förslag så var vi väldigt snabba med att svara och dagen efter var vi citerade i 17 tidningar. Och något vi kommer komma tillbaka till i vår ranking där vi tittar på en Europanivå. Hur utvecklas länderna? Och Tyskland till exempel är ett sånt land som väldigt snabbt är ute och pratar om det här. Där man själva då inte bygger så jättemycket. Men där man fångar upp är till exempel att man ligger efter Rumänien. Tyskland drivs väldigt mycket av att man jämför sig med de östeuropeiska länderna. Så det är bara ett axplock av vad vi kommunicerar ut och hur det fångas upp och används. När vi tittar på tjänster så finns det otroligt mycket olika delar av tjänstesektorn som är intressant. Och för oss här som är lite mer mogna och har jobbat med det här lite längre så är det inte helt främmande att prata e-hälsa eller jobba hemifrån eller e-hälsa och sjukvård mera. Men kommer vi ut så är det inte lika uppenbart vad vi menar när vi pratar om det här. Så det vi fokuserar på nu är att visa upp det här hands-on. Och det handlar väldigt mycket om att visa upp det för beslutsfattare. För de som ska driva igenom nya lokala eller nationella ramverk. Men även på en EU-nivå. Så för 2 veckor sedan så var det också då, samtidigt som alla de här pressreleaserna kom ut, en regional dag, eller en vecka är det faktiskt, i Bryssel. Där alla regioner blir inbjudna och deltar i en mängd olika aktiviteter. Vi tog tillfället i akt och slog upp våra nya dom utanför parlamentet. Väldigt passande plats. Och vi hade i genomsnitt 3000 personer om dagen i våran dom. Och det som för oss kanske inte ser så märkvärdigt ut och det flera kritiserar oss för att det här är ju basic och vi har sett det förut. Då måste vi komma ihåg att de som säger det är personer som jobbar med det till dagligdags. Och som använder det och som är väldigt duktiga tekniskt. För dem är inte det här någonting konstigt. Och jag förstår det. Men för människan och individen som kommer dit, som inte har tillgång till uppkoppling, som sitter och inte klarar av sin vardagliga pusselsituation, så är det här ett stort steg. Och det är de personerna som vi måste vara ute och prata med och synas och tala om vad som finns för. Och för oss var det givetvis jättekul att det var mycket politiker. Vi hade faktiskt Gunnar Hökmark där som inledde och presenterade och var värd för det hela. Jättekul att se.
Och det kommer vi jobba mer med. Den här domen flyttas runt. Den finns i hela Europa. Så finns det intresse här så kan den givetvis komma hit. Nu tror jag inte att behovet är lika stort här som det är i delar av England eller Tyskland eller Frankrike. Men möjligheterna finns givetvis. Och det var väldigt kul att se att det var många som gick runt i Bryssel med våra ballonger eller våra t-shirts och våra drickor. Det är klart att budskapet sprider sig sakta men säkert på olika sätt. Om vi nu ska ta ett steg tillbaka och titta på vad som egentligen genomsyrar vår organisation otroligt mycket så är det att titta på utvecklingen i länderna. Vi täcker alltså hela Europa och vi gör studier löpande kring hur de utvecklas statistiskt. Alltså man tittar på kunderna och kundupptagningen av nätet. För det är ändå det som spelar av sig hur mycket mer man investerar i dem. Det här är panoraman då, som vi kallar den, är vår Market Intelligence-kommitté som jobbar med den. Och den uppdateras 2 gånger per år. Årsskiftet och i augusti. Och vi släppte då de här senaste siffrorna förra veckan. Nu är det lite sifferexercis här då, några bilder. Men ni kommer få en bild av vad som händer och inte händer, tror jag. Om vi tittar på en global bild över hur utvecklingen sker så är det också väldigt tydligt att Europa är en ganska liten del av den hela världskartan. Det är alltså totala antalet aktiva kunder i Europa. Och när jag säger Europa så är det 27 länder vi tittar på. Asia-Pac, där vi har ett annat council, är otroligt aktiva. Och jag fick en siffra från Japan i förra veckan där man alltså kopplar upp 1500 nya aktiva kunder om dagen. I storstadsområdena. 1500 kunder om dagen. Det är mycket. Om vi tittar på Europa de senaste 6 månaderna så har vi 500 000 aktiva kunder. Det är inte så mycket i paritet. Dock har ju de lite tätare mellan sina invånare än vad vi har. Men utvecklingen sker väldigt ojämnt och det sker med olika aktörers investeringar. Och det måste vi ta hänsyn till. Tittar vi på USA så drivs den otroligt mycket av stora starka aktörer. Det tror jag inte är någon nyhet. Det finns Verizon och Google och andra större aktörer som har en större affärsmodell än vad vi har i Europa. Som inte är lika spretig. Att det saknas siffror till exempel i Sydamerika och Afrika beror på att de councilen är precis nygrundade. Och de siffrorna kommer att släppas efter nyår. Och det som gäller för Asien täcker ju även då Australien och Nya Zeeland. Ryssland är en marknad som är ganska svår för oss att täcka. Så det är ett projekt som vi kommer jobba mycket mer fokuserat och gemensamt med andra council för att täcka och titta på hur vi ska närma oss den. Det är inte en lätt marknad att komma in på som europé, att inte ens att överblicka. Men det är något vi jobbar på. Och tittar man på den här rankingen, det är väldigt många länder. Det är 32 länder idag. Och de ekonomier som är med där ska alltså ha 200 000 hushåll eller mer, varav 1% ska vara uppkopplade, minst, ska jag säga. Och de första och högsta platserna är givetvis inte från Europa. Ni ser Sydkorea och sen Japan, Hongkong, UAE. Men sen har vi i alla fall ett östeuropeiskt land, Litauen. Och där går det snabbt och det händer mycket. Om vi tittar på Europa lite mer fokuserat så ser ni vilken skillnad det är mellan första, andra och tredje platsen. Andra och tredje platsen ligger väldigt stabil. Och första platsen händer inte mycket med nu. Och varför gör det inte det? Den har nämligen legat där i 2 år snart. Och då har man en väldigt stark aktör i Teo som är en del av Telia Skanova-koncernen idag. Där man gick in och gjorde ett investeringspaket för att den befintliga infrastrukturen var så pass dålig så man kunde inte fortsätta använda den. Det fanns ingen möjlighet. Istället då för att börja investera i en ny kopparlösning på något sätt då. Det finns ju olika modeller. Så gick man direkt till att investera i en fiberlösning. Och det får ju väldigt snabbt genomslag när man går så metodiskt fram. Därför gick man väldigt snabbt upp i rankingen och man hamnar högst upp. Nu tittar man ju då på att täcka också villamarknaden. Det har man inte gjort innan. Utan det här har fokuserats på flerfamiljsfastigheter. Man når många ganska snabbt. Där har vi genomslaget. Norge och Sverige är oftast väldigt nära varandra. Och det här handlar ju också om att vi tittar på inte bara hur många vi har möjlighet att nå eller hur många hem vi passerar. Utan det här är alltså penetrationsnivån i näten.
Och det händer inte mycket i de här två länderna just nu. Det ligger ganska stabilt. Vi ökar sakta men säkert. Det går inte snabbt, men upptagningen ökar. Det kan gå mycket snabbare. Och det behöver gå mycket snabbare. För nu kommer andra länder underifrån i rankingen faktiskt som går snabbt framåt. Och det är främst de tidigare östeuropeiska länderna. Man har otroligt stort fokus. Men det finns även fler andra anledningar som driver upp det. Vi kommer tillbaka till det lite längre fram. Det som var kul i år, nu när den här uppdateringen kom, det är att vi har två nya länder med på rankingen. Det är Luxemburg. Och det kanske inte är jättesvårt att få en hög täckning i Luxemburg. Det är ett väldigt koncentrerat litet land. Men också Spanien. Och det skickar en signal som vi har diskuterat länge internt kring att man kan investera sig ur den här typen av kris som Spanien befinner sig i. Och det är någonting som vi kommer att fokusera på och analysera mera. Många av våra medlemsföretag, ska jag säga, de större medlemsföretagen, sitter och har digitala scorecards eller gör egna utredningar på hur de här ekonomierna går framåt. Och det finns ju tydliga tecken på att bruttonationalprodukten ökar via investering i den här typen av infrastruktur. Exakta siffror vill jag inte släppa, men jag vet också att Acreo, som jag pratade med här igår, tittar på de här sakerna och analyserar dem själva. Så att det finns ett stort intresse kring vilken effekt det här verkligen har i ekonomin och hur det slår igenom. Men två nya länder, så att vår ranking innehåller idag 22 länder. Det är roligt att se. Och den största utvecklingen så här långt, förutom Ryssland, är faktiskt Turkiet. Man har mer än fördubblat sin kundbas på 6 månader. Om vi då tittar, jag pratar lite grann om take-up-raten i de här näten. Så 18,6% i genomsnitt. Och vi ser att man migrerar mer och mer över från sina tidigare uppkopplingar till mera stabila, fasta uppkopplingar med symmetri. Och varför är det så? Väldigt mycket av det beror på en transparens i kommunikationen mot slutkund. Och det här drivs väldigt hårt från EU i vissa medlemsländer. Där det tidigare inte funnits en tydlighet vad kunderna har för typ av uppkoppling. Därför var det också lite intressant med frågan i början om ni vet vad ni sitter på för uppkoppling hemma. Och det här ser väl egentligen bra ut. Men om vi jämför det här med CES-länderna, där det händer väldigt mycket. Siffrorna ser kanske inte ut att skilja sig jättemycket, men gapet växer. Och när ni ser på take-up-raten i de här näten, i CES kontra Europa och våra 27 medlemsländer, så ser ni en stor skillnad. Och det är den här skillnaden som gör hela affären, mer eller mindre. För om du inte har kunder i näten, så kan du inte bygga ut den. Då är det väldigt svårt att motivera varför vi ska investera i det här. Men när kunderna kommer, då tror ägarna på er, investerarna litar på er och ni kan fortsätta bygga. Och bara för att visa er en annan sida av siffrorna då, vad vi ser den största tillväxtpotentialen och den största tillväxten den senaste halvåret, så är det då Spanien och det är Turkiet. Och störst potential fortfarande finns givetvis i Ryssland. Det är svårt att hantera Ryssland i det här perspektivet för de är så stora. Men ändå de finns med där. Och bara för att visa lite grann trenderna här. Den minsta ökningen och minsta tillväxten idag ser vi dem i Slovakien, i Italien och i Finland. Och det hände mycket kring Italien igår, fick jag höra från flera kontakter här. Och det syns idag i media, kan jag säga. Så det är spännande. Tittar vi på den starkaste tillväxten så är Ukraina, Spanien, Luxemburg, Nederländerna och Belgien. Det här går lite i vågor och de här siffrorna ändras väldigt snabbt. Och Turkiet som sagt har mer än fördubblat sin täckning. När vi pratade lite grann om varför det går så snabbt i vissa länder och varför det inte går lika snabbt i andra, så finns det flera förklaringar då. En av förklaringarna var vi inne på kring befintligt gammal infrastruktur som behöver uppdateras. Men det är även vilka spelare som finns på marknaden. Vi kan dela upp de här i 3 kategorier lite grovt kan vi säga. Där kommuner och lokala energibolag eller utilities verkar lokalt. Och det finns väldigt många sådana. Vissa marknader är otroligt mycket tydligare än andra. Vi ser det till exempel här uppe i Skandinavien. Vi ser det i Holland och Nederländerna. Vi tittar på de alternativa operatörerna. Som har den största marknadsandelen idag. Och den växer kan jag säga otroligt snabbt. Från förra uppdateringen till den här har de ökat med nästan 20%. Och vi kan titta också på incumbent. Så då pratar jag alltså BT,
till exempel Deutsche Telekom, France Telekom, Telekom Italia och så vidare. Den typen av spelare. Och oftast är det när de här två sista grupperna går in på en gemensam marknad, då det sker väldigt snabbt. För då handlar det om att ta marknadsandelar. Och det är också en av förklaringarna till varför Östeuropa till exempel går så snabbt framåt. Eller Turkiet också för den delen. Vi kommer ju som sagt ur en teknisk grund och många av våra medlemsföretag är det här otroligt viktigt. Och det här de grundar sin affär på. Vilken teknologi ska vi leverera till slutkund? Så det är givetvis en stor del av vad vi också följer i våra analyser. Och det vi kan se då om vi tittar på 39 medlemsländer kontra 27 så skiftar det lite. Men man bygger mainly till FTTH som är fiber till hemmet och då pratar vi villamarknaden, enskilda hushåll. FTTB då är alltså fiber till byggnaden eller ett större komplex och fiber in i källaren, ofta ett annat stigningsnät. Och i huvudsak kan man säga att man har valt en internetlösning kontra PON i Europa idag. Det ser inte likadant ut i de andra delarna. Och flerfamiljsfastigheten är den huvudsakliga marknaden i Europa idag. Och det skiljer vi oss ganska mycket i Norden från övriga spelare. Och baserat på den här statistiken så tittar vi även på vilken prognos framåt. Hur många anslutningar ser vi komma fram till exempel 2020? Och 2020 är ett intressant år. För vi har en digital agenda med mål fram till 2020. Och vi jobbar ju inte själva med att ta fram de här siffrorna utan vi jobbar med olika analysföretag. I det här fallet är det Heavy Reading. Och som ni ser, 2012 så den första röda stapeln. Och fram till 2016 här då, som jag har med på den här bilden, så är det en väldigt stor ökning i antalet fiberkunder som ska byggas ut. På 4 år. Det är den prognos man ser baserat på den utbyggnadstakt som finns idag. Och baserat på de stimulanspaket som kommer och investeringspaket som kommer. Så det är väldigt mycket som ska ske på 4 år. Och självklart är våra medlemmar inte alltid helt trygga i det här. Utan det känns också som att vi har en hicka. Man ser inte riktigt de här stora investeringarna komma. Man ser inte de här stora planerna och projekten komma. För det är ändå så att det är väldigt få av de stora ekonomierna i Europa idag som gör stora FTTH-utrullningar. Men bestämmer man sig och trycker man på knappen och vill köra, då kommer det gå undan. Och bara för att ge en liten bild av när man når en fibermognad. Fibermognad når man ungefär vid 20% i en nation. Så är det kul att se att Sverige är ett av de länder som kommer först att nå det målet i Europa. Men vi ser också de stora ekonomierna redan efter 2022. Och det är långt fram. Digitala agendan. För oss är det givetvis ett väldigt spännande dokument. Ett ramverk som vi jobbar med väldigt fokuserat. Det driver väldigt mycket av våra projekt. Är de målen i huvudet. Och jag tycker att det är lite spännande. Och jag uppehåller mig gärna lite vid den bilden. För att de mål som kom med digitala agendan var väldigt kritiserade. Och är väldigt kritiserade tycker jag när vi är ute i Europa. Och man tycker att det är för hårda mål. De är för höga och det är svårt att nå. Och kommer kanske ha motsatt effekt istället. Men om vi jämför de här målen med mål i andra agendor från andra delar av världen så är de låga och väldigt svaga, tyvärr. Vi tycker väl att det är en bra ambition, absolut, som organisation. Dock skulle vi vilja se att de stärks. Och det finns kompletteringar att göra och det finns många som vill driva igenom det. Så vi hoppas verkligen till exempel att man för in en klausul om uppkopplingshastighet, upplink, inte bara nerlink. Det stärker väldigt mycket mer investeringar. Baserat på det så fick vi ett projekt där vi skulle titta på vad skulle det kosta att bygga ut ett fibernät till i princip 100% i Europa för att nå digitala agendans mål. Vi ska inte ta hänsyn till någon befintlig infrastruktur. Vad ska det kosta? Och det gavs till oss ifrån kommissionen att titta på. Det vi kom fram till, 202 miljarder euro, låter ju otroligt, otroligt mycket. Och det står i rött och det är en fet stil så att det är det man fastnar vid. Jämför vi det med andra analyser så är det nästan hälften. Och det tyckte vi själva var väldigt konstigt. För man delade ut det här projektet i 4 olika enheter.
Och går man igenom det då och ser att vi sticker ut så otroligt mycket åt ett positivt håll då, så mycket mindre, så börjar man ju analysera och undra varför är det så. Till saken hör att vi jobbar väldigt nära akademin i Europa. Och de har tillgång till otroligt mycket kompetens och mycket system. Där vi kommer väldigt nära befintlig topologi i olika geografier. Så vi har kunnat räkna väldigt precis på det här. Nästa steg i projektet nu är att titta på vad finns redan gjort i vilka länder. Och vad kan vi samutnyttja? Vad är det vi inte behöver bygga nytt? Och det kommer ju självklart sänka kostnaderna ännu mer. Och självklart finns det andra besparingar att göra. Alltså att koordinera det här arbetet mellan stater och över gränser är väldigt viktigt. Den här bilden såg lite konstigt ut, men demand is not an issue, står det. Vi får ofta argumentet att efterfrågan inte finns på marknaden. Vi ser att den finns, vi hör att efterfrågan kommer. Och tittar man på spelindustrin nu då, till exempel från förra veckan, så är det väldigt tydligt att även de vaknar och börjar prata kapacitet i näten. Och jag hörde på Patrik Fällström igår från Netnode att kapaciteten i näten, den går i höjden vissa kvällar. Och uppdateringar krävs på grund av nya tjänster i näten. Och det är nya tjänster och ny content som kommer riva upp det här, för det är då kunderna blir aktiva. Plus antal enheter hemma som du använder parallellt. Så en studie vi har gjort, bara lite snabbt här nu då, på slutet, är att kolla när och vad är det egentligen som driver upp användningen. Tid, operatörernas tid, operatörernas långsiktighet på marknaden är otroligt viktigt. Erbjudandet till kund och transparent mot kund är tydliga parametrar som gör att kunderna byter uppkoppling, att man uppgraderar sig, att man konsumerar mer på sin FTTH-uppkoppling än på sin DSL-uppkoppling. Vilket ger de här operatörerna, som ofta har erbjudanden i båda teknologierna, en bättre avkastning i sina fibernät än i sina kopparnät. Och den här studien, allt det här materialet finns tillgå på vår hemsida, så det kan ni läsa mer om. Men det är väldigt tydligt idag. Behovet finns, viljan hos slutkunden finns, men vi måste lära oss att kommunicera det här mera. Slutligen då, så tror jag att det är så här att de flesta som har stött på oss innan har nog gjort det via vår konferens. Och i vår, i februari, så är det vårt 10-årsjubileum. Vi räknar med nästan 5 000 besökare och vi kommer hålla den i London, och det finns flera anledningar till det. Mycket handlar om att bygga upp en aktivitet och ett momentum lokalt i det landet. Vi behöver synas mer, man behöver prata mer om det här öppet, och vi behöver peta dem lite i sidan och säga att vi vet att ni vill att det ska hända, även om ni inte tör säga det. På agendan finns många svenska talare, tycker jag är jättekul. Och det kommer vara ett spektakulärt tillfälle för er att närma er fiberbranschen mycket mer. Så ni är välkomna dit. Och med det så är jag klar. Ska vi se vad som har hänt med omröstningen? Jag tycker det ser ganska bra ut. Tack så mycket, Karin. Visst gör du väl det? En applåd. Tackar.